Det här är tingsrätt, men det här är ju fängelse. Här finns. Och åklagarmyndigheten, där är det också, ser du. Det är kriminalvårdens huvudkontor, tror jag. Tingsrätt. Och Huddinge sjukhus. Ja, det här är någon slags rättsborg. Och så Maxi. Polisen är här, ja. Och kriminalvården. Här är polisen. Där är flaggan. Åklagarmyndigheten. Varför går det där? Kan man inte gå där? Helt otroligt. Det här omvägar. Ursäkta, kan man gå där till tingshuset? Kan man gå dit till tingshuset? Jag har sett ingången på nedersidan. Så man måste gå där? Tack. Vad krångligt om han fick. Helt kokos. Ja, snack och nack. Pagad mani. Es nāku, nāku, pagaidi mani!
hej. Jag undrar ifall ni får att det här skulle bestrålas av. Ingen utdelningsmaterial. Nej, tyvärr. Vi tar ner ingen skala. Ja, det är nej. Men vi är ju som i dödsläget sig bör. Ja visst, för bara mänska så bara liv får förköras. Det är ju värst för alla de här stackars advokater och de får ju gå här varje dag, va? Ja, men det är alltså det är jättelitet. Bara i öppningen, alltså när maskinen den är enorm. Den går sådär och det är jättekilda. Ja. Du menar den? Sensei. Det här är ingenting. Det är bara känner av metall. Okej, okay. Du tror att det är ingen strålning där alls? Nej. Men det heter Seiya.net. Ja. Sensei. Ja. Tack. Hur går det? Är det ingen alls som är här? Ingen alls? Ingen advokat, ingen? Men gud alltså. Och så har han inte blivit till ut heller. De är så omänskliga. Vi väntar på Åke. Åke kommer snart. Jo, jag är försvarare i brottet klockan 2. Ja. Har du någon aning varför det är inställt? Vilken förhandling pratar vi om? Retuma, europeisk utlämning. Ja, just det. Då ska vi se. Nej, jag ligger inte ens kvar i målnumret. Har du målnumret? Oh ja. Men här finns det faktiskt. Dubbel 1, dubbel 2, 719. Jag har precis frågat, han precis tittar på fallet. Alltså, jag vet inte riktigt, vi ska se om det står någonting på... Ja, det står ju bara övrigt hinder, så jag vet inte exakt varför. Mm. Men kollegan ringer upp till avdelningen och ser om de ska ta reda på och berätta bättre. Mm. Du, jag köpte en kaffe och råkade inte se det. Den rann ut i ingenting. Jag märkte inte att koppen var inte där. Kolla med Selecta, för det är de, vi har sagt såhär, de får ställa hit sina maskiner och så får de sköta service. Aha, okay. Så att vi gör egentligen till mer. Okay, vi till att det så du kan inte trolla kaffe? Ja, tyvärr. Ja, men du kan trolla fram lite information, ja.
Snart vet jag. Tingsrätten håller huvudförhandling i mål mellan åklagaren och Tony Lööf. Parter kallas till sal 5. Då ska jag säga nu varför det är så. Men jag har bra typer till det. Jag kommer göra att jag blir så här så. Så det ska bli så här så kan vi stanna. Ordföranden kommer komma ner och prata med er. Okej. Så det är bara vänta här så kommer han ner. Ordförande för? För den, alltså det som skulle varit häktningen. Jaha, okej. Toppen, vad ställt. Vad heter han, vet du det? Johan. Johan. Och efternamn? Jag vet inte. Får fråga honom. Ja, ja, just det. Tack. Ja, han är som ringspel, men han kommer komma ner och berätta något att jag ska säga. Så vi kommer få ordentlig information. Så vi behöver inte undra. Så det är inte fel. Nu tar jag det. Nu är det som att avsedet är stort att han snart som måste postas tills. Kanske något är. Var det kunde vara ett bättre utreds på det att kan kan visst rätt så att så så vart det så att det är så svårt passa. Hej! Hej, Luta! Hej!
Är det du som är Johan? Ja. Jag är försvarare, ja. Vem är du då? Dittar heter man. Ja, det är mamma. Eller? Vi är två försvarare, ja. Just det. Men jag tror att din offentliga försvarare har varit i kontakt med dig. Det är så här, det har han inte. Nu pratar jag. Okay. Det är så här att du har ju sagt att du, om det skulle bli så att du blir överförd till Lettland, att du vill verkställa ditt straff i Sverige. Mm. Och det är så att enligt lagen så är det så då att då måste vi kräva in garantier från Lettland att de går med på det. Mm-hmm. Och det här upptäcktes igår av åklagaren. Okay. Så det de har gjort är att de ska vända sig till Lettland. Och så måste du åka in till polisen för att skriva på en blankett om att du vill göra så. Mm. Och det är därför det inte kommer kunna bli någon förhandling idag, för vi måste ha de här garantin till Lettland först. Mm. Så antagligen så kommer det bli en förhandling nästa vecka istället. Mm. Och då kommer du få en kallelse till det också. Mm. Men förhoppningsvis inte dagen innan, så som det blev nu. Nej, men det är som det. Jag kan inte svara för det. Vem är det som skickar? Åklagarmyndigheten, eller? Mm. Precis, det är åklagarmyndigheten som tar kontakt med lettiska myndigheter. Men vem skickar kallelse till RUT? Alltså det vågar inte jag svara på, för det är inte vi som har, det är ju tingsrätten och det är ju polisen som har det. Ja. Däremot så, du kan ju ta kontakt med din försvarare. Mm. Ja, men det ska jag göra. Ja. Och han kommer också bli meddelad om det. Ja, han är redan meddelad, det var därför jag trodde att du också var det. Okej, men jag har ingen mobil, min mobil blev stulen. Okej. Finns något annat nummer? Men han har inte ringt hem heller. Okay, men kan ni kanske ringa till honom själva då? Ja, men jag ska ringa till honom måndag då. Precis, nu får ni komma hit nästa vecka istället. Precis. Okay. Och så innan dess ska jag vara på polishuset och exakt, skriva. Precis. Du måste skriva på en blankett helt enkelt. Okay. Mm. Men måste hon fortfarande, ifall det är fredag typ, så måste hon fortfarande ge på onsdag till polisen då? Vad sa du att? Hon behövde ju gå och visa upp sig en gång ja, men på precis, onsdagen. Men det fortsätter då? Ja, det gäller tills vidare. Det fortlöper precis, då? Mm. Precis. Så var noggrann och följ dem. Men vad heter du? Johan Torblad heter jag. Torblad? Ja. Och vilket häftigt namn. Ja, men är det polisen eller Södertörns tingsrätt du? Ja, precis. Jag är rådman vid Södertörns tingsrätt. Alltså jag måste förklara mig. Alltså jag har röster och det var rösterna som sa att det var mina klänningar. Och det var därför jag sprang iväg med dem. Jag förstår. Jag läste. Och sedan började rösterna hota mig. Och säga att du ska mörda mig och min familj. Alltså det är seriöst läskigt. Alltså det är någon wifi-teknik. Alltså jag vet inte vad det är. Men eftersom jag är derut så blev jag typ världskänd hos några på grund av The Truth. Mm. Och de ville konstant inte att jag skulle följa The Truth, jag skulle vara homosexuell och alltså vad så jävla läskiga röster. Jag förstår att du tycker det är jättejobbigt och så. Och i London gick jag stundgång utan att jag vaknade upp på en gata utan när jag hade gått ut. Du behöver inte. Nej, men jag pratade med Johan. Alltså det är något av det läskigaste jag någonsin varit med om. Men börja med som sagt, ta kontakt med din försvarare och så går ni till polisen och så försöker ni lösa den här delen. Men jag är också försvarare. Ja, fast du är inte en offentlig försvarare. Du kan inte Sveriges lagar, det är sex böcker. Vänta. Min fråga till dig, jag stör inte nu. Ja. Min fråga till dig är, vi skickade i morse också en inlaga i ärendet. Ja, okej, okay. Var det från dig den kom alltså? Det var från Lars Rutger, som är åklagare i urfolkstinget. Ja. Det är så här att de som vi kommunicerar med i det här målet, det är dels åklagaren som har skickat in det. Men vänta lite, nej, så är det inte i Sverige. Men de är jätteduktiga, han är jättetrovärdig. Alltså, det är bara så jag bara säger, så här funkar det i alla mål, det är inte bara ert mål. Men det står för bedrägeri. Okej, det får stå för dig. Men vi har skrivit in och vi har begärt att ni skickar era avtal med staten Konungariket Sverige. Okej, vi har inga sådana avtal. Som står i det här inlogget. Det här är svenska staten. Nej, det är inte staten. Vet, vi vet vad är så det här, för nu, men, kan du förklara vad är? Nej, jag kan faktiskt inte förklara mer. För det är så här mamma, lugna ner dig. Du är inte jättesnäll. Han kommer ju vilja det bästa för mig. Det är inte otrevligt, men det är så här. Så, nu funkar det så här att du inte har en offentlig försvarare. Kommunikation i det här målet. Ingen har legitimerat sig. Ja, fast han har en fullmakt för att företräda henne. Vi har inte sett någonting. Okay. Men de vad är det här för strukturer? Det kan vara en maffia. Förstår du vad jag menar? Det kan vara. Jag har haft ryska maffian efter mig i 6 år. Du stör inte mig nu. Sluta! Men jag vet inte vad, just nu vi kan jag inte göra mer vi för har det. Helt enkelt. Jo, jag tänkte bara förklara dig att jag har haft ryska maffian efter mig eftersom jag heter Ruta Rituma och i Lettland så finns
Retumabanken. Okay. Och alla började tro att vi hade någonting att göra med miljardärer och miljonärer. Och de, alltså, fy fan, vi kallar dem jagade. Vi kallar fler än det också, såklart. Vad sa du? Nationaliserat. Ah, ja, okej. Okay. Stulna banken. Men hörni, vet du vad? Jag måste gå tillbaka nu. Lycka till med det på tisdag. Vi syns antagligen nästa vecka. Vi behöver få helt enkelt mer av. Ja, okej. Okay. Vad är verksamhet? Jag har redan svarat på det, din fråga nu faktiskt. Men vi... Ja. Mamma, sluta! Du sluta för det för mig på riktigt. Förhandlingar kan inte starta. Mamma, sluta! Innan ni har legitimerat er. Ja, men du vet du vad? Vi har tre stycken vakter. Nu har jag sagt till att jag svarar på din fråga. Det räcker nu. Det räcker men, nu. Men ingen legitimerar sig. Nu räcker det. Men kan du förklara för dig varför ingen legitimerar sig? Vi måste inte göra det. Men ingen... Vi vet inte vem som ska döma oss. Nu vet ni. Nej, det vet jag inte. Vad har de för rätt att döma? Mamma, det är dags att gå nu. Det är deras jobb. Men de har inte visat ett endaste avtal. Det är deras jobb. De behöver inte visa något avtal. De jobbar med... Ni förstår inte hur det här är uppbyggt. Det är bedrägeri. Utländsk makt köper upp hela det här systemet. De går på bevisning. Nej, de har ju blockt Visa-kort som ägs av USA, Mastercard. Det här är ju fruktansvärt helt enkelt. Det är slavläger som... Så det här är slavlägeradministration. Ja, det är bara vänta tills rötterna svarar ju. Nej, de har inte rätten. De har ingen rätt att döma oss. Det är det som är grejen. Förstår du? Så länge man är misstänkt, då får de... För vad? För det här är ju för fruktansvärt helt enkelt. Det här är dödsläger. Mamma, kom, vi måste gå nu. Avrättar människor så att man tar klänningar så att man inte är naken. Mamma, och driver dem kidnappar utomlands. Ej, fucking Savamanta, man ajsbrez. Men det var ju bra att vi fick bevis att de har inga avtal med staten. Men då vet ni också att er myndighet har inga avtal med staten. Nej, okej, du vet för det. Tack så mycket. Och det måste ni utreda, det är medborgarplikt. Tack för informationen. Ha det så bra. Kan du göra en bild för mig snälla? Absolut. Okej. Okay. Bara håll det, du behöver inte avsluta samtalet. Nej, det finns redan där. Bara håll så. Den är där. Ja. Bara så här? Ja. Det är filma. Ja. Det görs som filma. Ja, stryk inte på något. Okej, det filmar bara. Ja. Hela det här bedrägeriet. Det här är ju alltså... De har inga avtal med staten. Det här är en maffia. På riktigt, på riktigt. Ja, jag bad dem att ge mig avtal. Visa er avtal. De har inte det. Får du ta bilder med dig? Ja. You look so beautiful. Ja, jag är det. Tillsammans. Ni är också jättesöta. Ja, tillsammans. Tillsammans? Ja. Ja, vi vinner. Ja. Ha det så bra.
Nej, så den heter Stormalli, ja? Ja, antagligen. Ну я, ты любишь, можешь, да?